Hur kan man börja sälja jättemycket redan på lanseringsdagen? Här kommer en läxa som jag lärde mig för sent. Och det var att när jag startade mitt första företag online så började jag inte marknadsföra den förrän den var helt klar. Alltså jag pratade inte om att jag skulle starta en e-handel förrän alla produkter var inne, hemsidan var uppe och den var redo att sälja. Och det var en e-handel som jag startade, nu är det 11 år sedan, som heter topunder.se och vi sålde underkläder online. När jag startade körkortssidan.se så gjorde jag inte det felet som jag gjorde då, utan jag förstod att men du kan ju fortfarande prata om vad du kommer att lansera under tiden du håller på att bygga upp det. Okej? Och vad det vill du göra, det är att du bygger en förväntan. Okej? Så att när du bygger en publik med en förväntan och när du väl lanserar, då är folk redan varma och redo att handla. Så börja prata.